gick det bra? Japp. Visst var det en självmordsbombare? Japp. Och ja, en gymnast. Gymnast? Japp. Han är gymnast också. Eller vet du vad han kör? Oda, här är en hiss. Jag har en, någon. Nej, men bomb på sig. Bomb? Akta! Va? Välten! Järn! Det där. Det här är inga bra. Katten musen is down, I repeat. Katten musen is dead. Men han spanar ju, han teleporterar. Han stod långt framför mig och sen så hörde jag beep beep och sen kom han i mitt ansikte. Nej. Va? Ursäkta. Åh! Åh, i helvete! Oj, helvete. Vad högt det var. Var är de? Var är de? Var fan är de? Flashbang! Vad fan fick de flashbang? Vadå? Forgive me, don't kill me. Slänger en flash och han hinner ge upp innan jag skjuter honom. Okej, vi kör Terror House en gång. Sen måste jag dra och fixa middag. För det är en snabb som vi kan få poäng på. Sen drar jag och fixar middag. Och fixar lite saker och sånt. Spelar vi. Kanske till och med drar ut om vi vill det. Jo, men hur ska vi dra ut då i så fall? Vi drar och gymmar. Nej, men vad? Va? Ja. Hur? Jag menar med bilar och fordon och saker. Hur drar du gymmar? Någon kör till gymmet. Aha. Det är väl samma rum. Aha. Fan. Milton. Men Flippo! Hej! Hey. Fuck off! Nu drar vi. Jag är på väg upp. Satan vad de stormar trappan. Rädd. Verkligen. Ej! Fittan vad mörkt. Ej! Spring! Han skjuter! Musen, det är katten. Tjena. Tjena, det är Vetolo. Självmordsbombare! Radisa down! I repeat, Radisa down! Varför i helvete försökte du tasera en självmordsbombare precis? Det var tre pers där, David. Vad fitt här! Men det är massa folk här inne. Hur går det? Vad är det? Varför låter det som slow motion? Jag. Det är någon som skjuter här. Varför sköt du mig? Vadå jag? Det står att du sköt mig. Nej, jag är inte på din mål. I helvete. Ja, jag är klar. Jag är klar med. Känner. Aj. In! Breaching! Ah! In! Move! Nej! Han då. Ja. Vad händer? Varför skjuter han där slow motion? Nej! Vänta, chilla lite, mannen. Du säger på tab. Jag har inte skott. Hör du det? Hör du pipet? Jo. Hör du? Självmordsbombare! Sorry man. Ambassadören. Jaha. Menar jag. Nej! Fan vad ni skjuter! Pistol! Ja, han är...